Efter detta nederlag började en riktig nedförsbacke i Ombres karriär. Medlemmarna flyttade ännu mer åt varsitt håll och man sysslade med olika tidskrävande saker på sina egna håll. Ännu ett par gånger skulle man dock göra en och annan kraftansträngning för att visa att man levde. Ett exempel på detta är en konsert som gavs hösten 1994 på Café on the Rock i Örebro. Där presenterades ytterligare en helt ny melodi som för övrigt blev orkesterns sista. Melodin hette Sportspegeln eller Hon gör mig galen. Samtliga dessa sistnämnda melodier samt en översättning av Surrounded by Love, omringad av kärlek, finns med på orkesterns sista demo, Rundgång. Rundgång spelades in i första hand för att Ombre lyckats komma med i en radiotävling som skulle sändas i Sveriges Radio P3. Ombre kom till distriktsfinal och fick åka till Borlänge och bo på fint hotell, vilket var en seger i sig. Men tävlingen gick åt pipan. Radiospelningen skulle visa sig bli den sista med full sättning. Ombres sista spelning blev hemskt lik den allra första. Endast Piv, Andy och Nick dök upp till gigget och endast låten Como te llamas spelades, om än i en lite annorlunda version än den allra första. Como, como te llamas. Ombres sista spelning ägde rum den 3 juni 1995 på Musikfestivalen i Örebro. Egentligen stod för. Men en sak kan jag säga, de var legender.